Ni har ju utvecklat en ny spelmekanik kan man säga för det här nya brädspelet. Kan du berätta lite om hur det fungerar? Hur spelar man Quiz Göteborg? Man börjar med att välja en spelpjäs. I det här fallet då Beda Hallberg, Maja Blommans grundare. Då slår man med två tärningar. I det här fallet då en etta och en trea. Och då får man välja om man ska gå ett steg eller tre steg. Och den siffra man väljer avgör också vilken kategori man får. Så väljer jag att gå ett steg får jag geografifråga. Och får jag, går jag tre steg så får jag kultur och nöje. Och i det här fallet också väljer jag gå tre steg. Och då kanske du kan läsa en kultur- och nöjefråga för mig. Det vill säga fråga nummer tre. Okay. Vilket lag sympatiserar huvudpersonerna med i filmen Hata Göteborg? Då får du nog ge mig alternativ på den. Okej, okay. Då har vi A, AIK, B, Gais, C, Helsingborgs IF eller D, Malmö FF. Helsingborg. Ser. Det stämmer. Men nu är du grundaren fallet... av spelet. Så exakt. Så i det här fallet då så får jag Linnégatan som jag stod på. Och lyckas jag med att svara rätt på ytterligare fyra frågor i samma färg så vinner jag spelet när jag har fem gator i samma färg helt enkelt. Tack.